rent också. Vadå? Ja, man måste väl hålla fötterna rena. Ja, då får man ha en skoborste och så polerar man precis som jag gör med mina skor. Det här är hästens skoborste. Det är ju bara en krok. Nej, det är en krats. Hur gör man då? Jo, man kratsar bort smutsen som lägger sig här under, förstår du? När man har gått ute på lera och elände. Så det... Du! Kan inte jag få en sån där krats? Där får jag titta här om jag behöver kratsa här under. Ja, kanske lite försiktigt. Sån vill jag ha. Varför det? Jo, för då slipper jag tvätta mig någon mer gång. Då kan jag bara kratsa mig mellan tårna istället. Ja, så hemskt trevligt. Men så det går inte, för du är en barn och inte någon häst. Det ser du. Ja, det syns ganska bra. Hur såg du det? Var det för att jag inte har någon svans? Nej, det är för att du inte har några hovar, utan du har fötter med en massa tår på. Som det kommer mycket smuts emellan och som ibland behöver bada ja, och tvättas. Men du, ja? Min häst har en fin sadel i alla fall. Ja, den har en väldigt fin sadel. Det är en sadel. Riktig tygsadel, så ska den vara. Jaha då, det ska den vara här med först en sadel så och sen en filt under, så här menar du. Ja. Mm. Men vill du se hur min riktiga sadel ser ut? Har du också en sadel? Får jag flytta på den här hästen? Ja, får du göra. Ska du ta in din häst nu? Ja, nu ska jag ta in hela min häst. Kom nu på det här. Oj, den är tung, förstår du så här. Det där är ju ingen häst. Nej, det är faktiskt en sadel. En riktig sadel. Med stigbyglar. Vad är det? Det är det som man sätter fötterna i när man ska rida. Har du gasen där? Där har jag, kan man visst på sig att det är gasen. Man styr ju liksom med fötterna här och så... Trycker mot hästen, ja, lite just grann. Det, så, och styr man så ska den lyda helst, förhoppningsvis. Vad är det där för något snöre då? Jo, det här snöret är det som sitter runt magen här. Ska jag visa på den här? Det här, ser du? Och håller fast. Ja, kommer du ihåg vad vi kallar det? Sadeljord. Just det. Frågar du mig vad det är? Du, bara till slut, den här vita, vad var du kallar den? Voilock. Den tycker jag låter vackert. Ja, det blir lite konstigt namn, men det är Voilock heter det i alla fall. Och det är för att inte ska skava på hästen, inte för du ska det skönt, inte. Här. Nej. Och sen sitter man där uppe. Och så rider man. Då går du och jag ut och rider nu. Ska jag? Ja. Oj, du har ju sadel, det var ju många år sedan. Jag ska gå och fixa en häst åt dig. Okej, det är bra. Hej då. Nej, ett sånt fantastiskt fint konstverk. Hej allesammans. Har ni sett? Jag undrar jag vem som kan ha gjort detta. Har ni sett det som solstrålar, tycker ni inte det? Helt fantastiskt. Jag undrar vad Televinken håller hus. Är han här inne någonstans? I konstverket, tror. Det är helt fantastiskt. Det är sådana fina former, tycker jag. Mycket. Jag undrar vad som kan ha gjort det. Vad ser du några former? Ja, men hej! Hej på det. Ja, men ser du inte vilken fantastisk skulptur vi har här? Är det en skulptur? Ja, visst är det en skulptur. Det syns. Det måste ju vara någon väldigt berömd person som har gjort det här. Ja, det är det. Det är det? Ja, han är världsberömd i hela Godmorgon Sverige. Är det du som har tagit hit det? Nej, inte direkt. Fast jag har gjort det. Är det du som har gjort det? Det är ju helt otroligt, Televinken. Men du, ja? Du ska nog inte hålla på med konst, för det klarar du inte av. Vadå då? Säg att det här är ett konstverk, det är ju en koja, det ser ju varenda pojke eller flicka. Ja, men en koja kan väl vara ett konstverk, det är med? Ja, det kanske kan vara. Ja, det kanske det kan vara. Jag tycker det var riktigt stiligt, ja. För det här, det har jag gjort efter ritning. Efter den här ritningen? Ja, den stämmer precis. Men nu måste jag sätta på mig glasögonen igen, för jag ser här. Ja, men Televinken, här står ju att det är ett stall. Står att det är stall? Jag kan inte läsa, ser du. Nej, men du kunde ju följt ritningarna i alla fall. Mm. Du, jag har nog läst den upp och ner. Har du läst den? Det har du nog gjort. Ja. Tror att Televinken... Det är därför den blev lite så här oregelbunden. Det är därför? Ja. Ja, men vad gör det? Det är ju trevligt ändå. Vad ska du ha det till nu då? Ja, då får man använda det som klätterställning. Jag kan klättra upp här. Och ramla inte ner, snälla. Det är jobbigt att klättra i sån här. Men du, jag har Televinken. Ja. Det där är inte... Du måste nog ha ett trappsteg till där, tror jag. Tror du? Ja, jag tror nästan det. Ja. Mm, men du... Hur ser det ut där nere? Svindel? Svindel? Håll i dig då, håll i dig så ska jag... Ja, lyft ner mig då. Får jag göra det? Whoops! Så... Oh. Nej, jag tycker det verkar lite väl våghalsigt att du ska klättra där. Ja, jag skulle vilja ha en stege upp. En stege? Ja, kan inte du hjälpa mig att spika en stege? Jo. För det klarar jag nog inte av själv. Den här ser väl bra ut som man skulle kunna ha så? Vad tror du om men det? Då får man nog ha några klossar på den som man kan sätta fötterna på. Fötter. Den här för stor tror du? Ja, det är den. Ja, vi tar mindre. En sån då?
Vägglasen. Ja. Mm. Bra. Du får också kalla det här att det är ett stallkonstverk. Får jag det? Ja. Och så är jag lite med på det också. Ja, just det. Mm. Vad bra. Då kan du hjälpa mig att spika. Jag måste hitta en bra spik först. Har vi den här? Vilken tycker du? Får den, vara... den får inte vara stor. Jo, lite stor. Nej, liten ska den vara. Nej, den här är för liten. Den törs inte jag, ser du? Nej, men du. Men den då? Men du. Ja. Jag spikar, så behöver inte du vara rädd. Ja, hörru du, då tror jag vi tar en ännu större spik vi har här. Den tycker jag ser bra ut. Så stor? Ja. Ja, då gör vi väl det. Vilken, vänta ett tag, jag är inte bättre att jag spikar. Nej, jag håller hammaren och du håller spiken. Men du, då tror jag att jag tar den spiken. Så. Du är en riktig fegis ju. Jag är väl inte feg, det är bara att jag tror att det håller bättre om vi tar en stor spik. Jaha. Förstår du? Mm. Nu tar jag och så hamrar jag. Ja, men försiktigt snälla Televinken. Ja. Åh, jag tungan om det här. Ja, jag ska, du Televinken. Ta det väldigt försiktigt här nu. Lovar det. Aj! Du. Ja. Ska du inte hålla spiken stilla? Nu slog jag dig på tummen. Förlåt, jag blev så rädd när jag såg hammaren komma, så då slant jag. Men jag undrar, men det var jag som gjorde det egentligen. Gjorde du illa det? Ja, titta. Oj, ja. Nästan så det blev blod. Ja, men jag tror att det kan bli blått. Har vi plåster någonstans? Ja, jag ska gå och hämta lite plåster. Ja, det vore väldigt snällt. Jag måste titta med glas och titta. Jo, det kommer nog du, lite jag här. Blåser lite innan jag går, så det inte gör sig hemskt ont. Tack ska du ha. Ja, så hämtar jag plåster åt det. Det hjälper inte att blåsa, för det gör ont ändå, ska jag tala om för dig. Det är inte mycket blod. Nej, jag tror att det här blir nog rätt bra.